Trenden för fler betalningsalternativ är tydlig och går helt i linje med konsumenters ökade efterfrågan på självbetjäning. StrongPoint Self-Checkout hjälper dig att möta efterfrågan, kapa lönekostnader och förbättra både kundernas upplevelse och er effektivitet. Så här funkar det. Vår främsta lösning har ett intuitivt interface med LED-belysning och ett nytt varuhanteringssystem som gör det mycket enklare för kunder att hitta rätt i produktlistan. Med upp till 8 system bemannade med bara en personal och ett bevisat behov för färre inventeringar kapar du lönekostnader markant. Samtidigt ökar antalet genomförda köp under rusningstid. Lösningen är alltid anpassad efter era behov och erbjuds antingen enskilt eller som en del av StrongPoint Retail Suite. StrongPoint utvecklar och förbättrar verksamheter över hela världen. Låt oss ta er butik till nya nivåer.